Vik sakta. Hand i hand. Ner. Via Köpmannagatan. Till Gävle centrum. Där precis alltid ser likadant ut. Plötsligt så kände jag ett starkt ljus när vi gick förbi skivaffären. Där inne i skyltfönstret så ser jag ett skivomslag som liksom talar till mig på något sätt. På något märkligt sätt så känner jag att det tittar på mig. Det är en skiva med David Bowie. Men det visste inte jag då. Vi gick in i affären. Och jag övertalade min mamma att köpa skivan till mig. Som skulle förändra mitt liv i en stark ny riktning. Och det är därför som jag står här som den jag är idag. Du förstod att vi var många där ute som kände oss utanför. Lika utanför som du, David Bowie. Och du lyckades samla ihop oss alla under dina vingar som den ledstjärna du var, är och kommer att fortsätta att vara. Tack. Tack, David.